Så i Simon Lindgrens 11:e kapitel så heter det Mobile Culture, och detta kapitel handlar om hur framförallt den smarta telefonen och mobiltelefonen har förändrat våra medievanor, men inte bara våra medievanor utan också i princip hela våra liv. Och det grundläggande begreppet i det här kapitlet är att man betraktar den smarta telefonen eller mobiltelefonen som en agent of social change. Alltså en agent som innebär en social förändring eller ett förändrat levnadsmönster helt enkelt. Och det som då gör mobiltelefonen och den som ger upphov till en så att säga mobilkultur är på grund av dess grundläggande affordans att då innebära en mobil uppkoppling. Och det kan tyckas vara trivialt egentligen, men någonting har skett bara de senaste 10-15 åren som har gjort att vi i princip kan vara uppkopplade när som helst och nästan var som helst. Och det här affordansen då, att kunna koppla upp oss mot internet, att kunna koppla upp oss mot andra människor och så att säga interagera med andra människor i princip var som helst, gör att vi får en slags nytt förhållningssätt till platsen och till rummet. Vi får en slags ny geografi. Så till exempel, idag står jag här på Korsvägen mitt i Göteborg, och om man tittar bakom mig här på olika människor så ser vi att de är konstant upptagna med att använda sina mobila enheter på olika sätt. Dessa mobila enheter kopplar upp sig mot internet, mot en mängd olika tjänster, bland annat sociala medier, men även tjänster där man kommunicerar från en person till en annan person. Och det här då, att inte bara att geografin är förändrad, vi behöver inte längre sitta på ett kontor eller sitta hemma framför en dator för att koppla upp oss mot nätet, gör också att vi så att säga får en slags tidsmässig aspekt av detta, det vill säga att vi kan vara online hela tiden. Och det här att vi kan vara online hela tiden, från det att vi vaknar på morgonen till att vi går och lägger oss på kvällen, till och med mitt i natten, så används mobiltelefonerna ganska frekvent, gör att små mikrosituationer som vi så att säga lever i, till exempel att när vi åker spårvagn eller står och väntar på spårvagnen här borta, helt plötsligt har blivit uppkopplade. Busshållsplatserna, spårvagnsplatserna här runt omkring mig är ställen där vi kan koppla upp oss mot internet och vi kan vara så att säga online hela tiden. Och detta har också förändrat våran uppfattning om vad det innebär att ha lite tid över. Och att vänta på spårvagnen, som många människor gör här nu, är en slags paus i tillvaron på kanske 5 minuter eller 3 minuter eller 30 sekunder eller 10 minuter eller i den här storleksordningen. Tid som tidigare inte nödvändigtvis fylldes med andra medier, även om den så att säga portabla gratistidningen, människor har alltid läst böcker, människor har alltid konsumerat medier kanske med sin freestyle eller lyssnat på musik eller någonting sånt här. Men den här mikrostunden utav 5-10 minuter när vi väntar på att en spårvagn ska komma har nu kunnat fyllas med tvåvägsmedier där vi kan interagera både i ett så att säga one-to-many-förhållande. Vi kan publicera saker, vi kan berätta om oss själva inför många människor. Men också, och framförallt det som kanske är det största användningsområdet för de här i den mobila kulturen, är att vi hela tiden kan skicka meddelanden fram och tillbaka till människor som vi redan har relation till. Och detta var någonting då som introducerades redan med SMS-tjänsten på 90-talet i och med GSM-telefonen. Men detta har ju nu expanderat väldigt mycket med olika andra tjänster. Så det här nu att vi kan så att säga hyperkoordinera vår rumsliga tillvaro, det vill säga
Jag skickar till exempel ett meddelande när jag står och väntar här och säger att jag kommer hem om 5 minuter, jag väntar på bussen eller någonting i den här stilen. Eller vi ses på korsvägen, jag är där nu och så vidare. Vi kan koordinera våran rumslighet på helt nya sätt i och med att vi står i konstant uppkoppling till varandra och anslutning till varandra. Och detta då, för att sammanfatta, transformerar dels rummet. Vi är, befinner oss på ett ställe som bara för 10 år sedan inte hade en internetuppkoppling. Och dels förändrade tidsuppfattningen, det vill säga att vänta 30 sekunder på en spårvagn kan innebära att vi går online. Men, och detta då gör, får konsekvenser för hur vi förhåller oss till, till exempel vad det innebär att ha tråkigt eller vad det innebär att konsumera medieinnehåll i en situation som tidigare inte hade något medierat innehåll.